Hallå där, idag ska jag ringa och leverera en glad nyhet till det gifta paret Ann-Sofie och Robert i Örnsköldsvik. De ska nämligen få vara med och tävla i Drömpyramiden. Och just nu så sitter de och hjälper tjejerna Karin och Marielle med ett skolarbete om barncancer. Och att bota barncancer, det är ett ämne som ligger Robert och Ann-Sofie mycket väl om hjärtat. Mamma och pappa har ett stort engagemang i Barncancerfonden med tanke på att jag har varit insjuknad i leukemi. Och då fick de ett stort engagemang, mestadels efter jag var sjuk. Min mamma och pappa betyder väldigt mycket. De är liksom mina idoler. Mamma och pappa, de är riktiga glädjespridare, båda två. Man är glad runt dem. Det är mycket humor, mycket glädje, mycket skratt. Mamma och pappa förtjänar att vara med i Drömpyramiden för att de har ställt upp jättemycket för Barncancerfonden. Ja. Ja, ni ser, det här är två personer med hjärtat på rätta stället. Och nu har det blivit dags att ringa till dem. Och på plats så har jag nämligen Eva som är en kompis till dem. Så let's do this! Hallå där, Eva. Hur är läget? Det är bara fint. Underbart. Och hur kommer de att reagera? Det kommer de att göra. Jag tror de kommer att bli väldigt, väldigt glada. Då kör vi. Hej! Hej! Nej men hej! Vart är Robert någonstans? Ni får knö ihop er lite grann, men vad fina ni är! Tjej nixen på er! Ni kanske anar vad det här anbelangar, va? Ni ska vara med och tävla i Drömpyramiden! Det känns jättespännande tycker jag, att vi ska få vara med i Drömpyramiden. Jättestort och varmt grattis från mig. Och jag ska hålla tummar och tår så att det går så bra det bara kan för er. Åh, tack så jättemycket. Tackar. Nu går vi in och ger allt tycker jag verkligen. Nu kör vi på det här. Nu fixar vi det. Kom igen. Ja, då säger vi mycket varmt välkomna in i studion Ann-Sofie och Robert. Hej på er! Hej! Nu är ni äntligen här. Ja. Ja.